Lektion 1. Har det hänt något intressant? Hallå, Anna. Hur var din dag? Hände något intressant? Hallå, John. Min dag var bra. Ingen större spänning, bara den vanliga rutinen. Vad sägs om din? Samma här, bara ännu en dag i böckerna. Men hej, på tal om rutiner, har du några familjetraditioner? Ja. Vi har några traditioner som vi följer. En av mina favoriter är vår årliga spelkväll. Spelkväll. Det låter som en blast. Vilken typ av spel spelar du? Vi spelar alla möjliga spel, från klassiska brädspel till interaktiva videospel. Det blir ganska konkurrenskraftigt. Det låter som så kul. Jag kan redan föreställa mig skratt och vänlig rivalitet. Absolut. Det är en tid då hela familjen samlas, släpper loss och njuter av lite kvalitetsbindning. Jag önskar att min familj hade en sådan tradition. Vi borde starta en. Definitivt. Du kan skapa din egen unika tradition. Det kan vara vad som helst som förenar alla. Det är en bra idé. Kanske kan vi ha en filmkväll varje månad eller en matlagningsutmaning. De låter fantastiskt. Filmkvällar är alltid en hit, och matlagningsutmaningar skulle vara både läckra och underhållande. Jag kan redan föreställa mig kaoset i köket. Det skulle vara roligt och välsmakande på samma gång. Haha, jag kan föreställa mig. Se bara till att ha några brandsläckare till hands. Bra råd. Vi vill inte att köket förvandlas till en verklig matlagningskatastrofshow. Nej, det gör vi definitivt inte. Säkerhet först, men skratt och god mat på andra plats. Håller med. Skratt, god mat och skapa varaktiga minnen. Det är vad traditioner handlar om. Absolut, John. Traditioner ger en speciell touch av glädje och koppling till våra liv. Jag är inspirerad att starta en ny tradition med min familj. Tack för idén, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att du kan skapa vackra minnen med dina nära och kära. Här är nya traditioner och stunder som kommer att vårdas i många år framöver. Skål för det, John. Må din nya tradition ge lycka och skratt till din familjs liv. Lektion 2. Har du någonsin provat kryddiga tonfiskrullar? Hej Anna, har du någonsin provat kryddiga tonfiskrullar? Ja. Jag älskar dem absolut. Den kryddiga kicken med färsk tonfisk är bara fantastisk. Det låter läckert. Jag har aldrig haft dem förut, men nu är jag nyfiken på att prova dem. Du borde definitivt. De är ett populärt sushival, och jag tror att du kommer att njuta av kombinationen av smaker. Jag gillar kryddig mat, så jag har en känsla av att jag verkligen kommer att gilla dem. Var kan jag hitta goda kryddiga tonfiskrullar? Det finns flera sushiställen i stan som serverar dem. Jag kan rekommendera några om du vill. Det skulle vara jättebra. Jag litar på ditt omdöme när det gäller matrekommendationer. Väl, det finns en mysig liten sushibar i centrum som gör fantastiska kryddiga tonfiskrullar. Vi borde åka dit någon gång. Räkna med mig. Jag är alltid sugen på att prova ny mat, särskilt när det är starkt rekommenderat. Fantastiskt.
Vi planerar ett sushi-äventyr snart. Du kommer inte bli besviken, jag lovar. Jag kan inte vänta. Tanken på de kryddiga tonfiskrullarna får min mun att vattna redan. Haha, jag förstår helt. De har ett sätt att locka dina smaklökar. Det är sushi-magi. Sushi-magi verkligen. Jag är tacksam över att ha en vän som du som introducerar mig till nya kulinariska upplevelser. Likaså, John. Mat är tänkt att delas och avnjutas tillsammans. Och jag är glad att vi får göra det. Absolut. Livet är för kort för att missa läckra matäventyr. Låt oss få ut det mesta av det. Jag kunde inte hålla med mer. Så förbered dina smaklökar, John. Kryddiga tonfiskrullar. Här kommer vi. Redo och upphetsad. Anna, låt oss ge oss ut på denna sushiresa och tillfredsställa våra begär. Lektion 3. Känner du någon som alltid är sen? Anna, känner du någon som alltid är sen? Ja. Jag känner en sådan person. De har ett unikt begrepp om tid. Haha, jag förstår. Det kan vara frustrerande att vänta på någon som ständigt går efter schemat. Absolut. Men du vet vad de säger. Bättre sent än aldrig. Sant. Jag antar att vi alltid kan hitta en positiv sida till deras fördröjning. Exakt. Vi kan använda den extra väntetiden för att planera eller komma ikapp med våra favoritprogram. Det är ett bra sätt att titta på det. Så, vad känner du för att göra idag? Vad sägs om att gå till köpcentret? Låter som en plan. Jag är redo för lite fönstershopping och tar en bit att äta. Perfekt. Köpcentret är alltid en rolig plats att umgås. Vi kan utforska nya butiker och kanske till och med hitta några bra erbjudanden. Absolut. Dessutom kan vi titta på människor och se alla intressanta modeval. Haha, sant. Köpcentret är som en landningsbana för vissa människor. Vi kan bevittna några unika kläder. Det är alltid underhållande. Vi kan skapa vår egen lilla modepoliskommentar när vi observerar. Det skulle vara roligt. Vi måste komma med några vittiga kommentarer. Jag är säker på att vi kommer att ha massor av material att arbeta med. Låt oss vara modekritiker med humor. Jag är all in. Vi kommer att ge skratt och underhållning till vårt köpcentrum-äventyr. Det är avgjort då. Vi träffas vid ingången om en timme. Gör dig redo för lite modeframåt kul. Jag kommer att vara där. Jag kan inte vänta med att se vad köpcentret har i beredskap för oss. Låt modevisningen börja. Vi ses snart, John. Gör dina bedömningsglasögon redo. Vi håller på att ha en fantastisk tid. Lektion 4. Temperaturerna har varit ganska alarmerande nyligen. Anna, har du lagt märke till hur temperaturerna nyligen har varit ganska alarmerande? Absolut. Det är svårt att ignorera extrema väderhändelser som händer runt om i världen. Det är ganska oroande, eller hur? Värmeböljorna och stormarna verkar vara mer frekventa och intensiva. Jag håller med. Det är en tydlig indikation på det förändrade klimatet och dess inverkan på vår planet. Det får dig att undra vad framtiden innebär. Vi måste vidta åtgärder för att skydda vår miljö. Definitivt. Små förändringar i vårt dagliga liv kan göra stor skillnad. Varje ansträngning räknas. Absolut.
Vi kan börja med att minska vårt koldioxidavtryck, som att använda kollektivtrafik eller spara energi. Och låt oss inte glömma att plantera träd. Det är ett enkelt sätt att bidra till en friskare planet. Det är sant. Träd är naturens luftrenare. Vi borde alla bli trädplanteringsentusiaster. Haha, jag gillar tanken på att vara trädplanteringsentusiaster. Vi kan till och med ha matchande t-shirts. Det skulle vara fantastiskt. Vi kommer att vara miljöhjältarna, ett träd i taget. Rädda planeten med stil. Jag kan redan föreställa mig oss i våra superhjältepåser med spadar i handen. Haha, jag kan inte sluta skratta åt den mentala bilden. Vi kommer att vara stadens prat. Verkligen. Och kanske kommer vår entusiasm att inspirera andra att gå med i trädplanteringsrörelsen. Det skulle vara fantastiskt. Ju fler människor som är involverade, desto större inverkan kan vi göra. Absolut. Låt oss sprida ordet och uppmuntra alla att vidta åtgärder för en grönare framtid. Jag är glad att vi är på samma sida. Anna, tillsammans kan vi göra skillnad och ta itu med dessa alarmerande temperaturer. Definitivt, John. Vi är en dynamisk duo, redo att rädda planeten ett träd och ett skratt i taget. Lektion 5. Tror du att vi har tillräckligt med tid? Anna, vår flygning är om några timmar. Tror du att vi har tillräckligt med tid? Oroa dig inte, John. Vi har gott om tid innan vår flygresa. Inget behov av att stressa. Puh, det är en lättnad. Jag blir alltid lite orolig för att vara sen på flyg. Jag förstår. Men kom ihåg att vi planerade allt i förväg, så vi är redo att gå. Du har rätt. Vi har våra pass, biljetter och väskor packade. Vi är beredda. Absolut. Vi dubbelkollade till och med flyginformationen och såg till att lämna tidigt. Det är alltid bättre att vara säker än ledsen när det gäller att ta flyg. Definitivt. Vi har tillräckligt med tid att gå igenom säkerheten, ta ett mellanmål och koppla av innan vi går ombord. Det låter perfekt. Jag kunde använda ett litet mellanmål för att hålla mig energisk under flygningen. Jag packade lite snacks också, för säkerhets skull. Vi kommer inte att bli hungriga på den här resan. Haha, du är alltid beredd, Anna. Du tänker på allt. Jag gillar att vara redo för alla situationer. Det är min supermakt. Din superkraft av beredskap kommer att rädda dagen igen. Jag har tur att ha dig som min resekompis. Tur att jag också har dig, John. Vi är ett bra team på våra äventyr. Absolut. Oavsett om det handlar om att utforska nya platser eller navigera på flygplatser, vi har det täckt. Ingen tvekan om det. Så låt oss ta ett djupt andetag, koppla av och njuta av resan framåt. Låter som en plan, Anna. Vi kommer att få ut det mesta av vår tid före flygningen och ha en smidig reseupplevelse. Redo för start, John. Låt oss göra denna resa till en att minnas. Redo och upphetsad, Anna. Spänn fast, för here we go. Lektion 6. Jag har kämpat för att hantera mina dagliga utgifter nyligen. Anna, jag har kämpat för att hantera mina dagliga utgifter på sistone. Några tips om budgetering? Absolut, John.
Att planera dina dagliga utgifter och hålla sig till en budget kan göra stor skillnad. Det är vad jag behöver. Hur planerar du vanligtvis dina utgifter? Jag börjar med att lista alla mina nödvändiga utgifter, som räkningar, livsmedel och transportkostnader. Det är vettigt. Det är viktigt att prioritera det väsentliga först. Exakt. När jag väl har dem täckta avsätter jag en del av min budget för besparingar och nödmedel. Ja, besparingar. Det är ett område som jag definitivt behöver arbeta med. Några råd om att spara pengar. Ett knep är att sätta ett specifikt sparmål och prioritera det. Det kan vara för en semester eller något du verkligen vill ha. Det låter motiverande. Att ha ett mål i åtanke kan hjälpa mig att hålla fokus. Absolut. Och glöm inte att spåra dina utgifter. Det hjälper dig att se vart dina pengar går. Bra poäng. Jag tappar ofta koll på mina utgifter. Kanske borde jag starta en budgeteringsapp eller använda ett kalkylblad. Det är en bra idé. Att använda teknik kan göra det lättare att spåra och kategorisera dina utgifter. Jag ska ge det ett försök. Det är dags att bli ett tekniskt kunnigt budgetproffs. Haha, du kommer att bli proffs på nolltid, John. Tekniken är här för att hjälpa oss i alla aspekter av livet, även budgetering. Det är sant. Jag behöver bara omfamna det och låta det vägleda mig mot ekonomisk visdom. Du har det. Och kom ihåg att det är okej att behandla dig själv ibland, men inom gränserna för din budget. Självklart. Jag kommer att se till att inkludera lite roliga pengar i min budget för att njuta av skuldfria godsaker. Det är andan. Budgetering behöver inte vara restriktiv. Det handlar om att hitta en balans och vara uppmärksam på dina utgiftsvanor. Jag känner mig motiverad och redo att ta kontroll över min ekonomi. Tack för de värdefulla tipsen, Anna. Du är välkommen, John. Jag är här för att stödja dig på din budgetresa. Tillsammans kommer vi att besegra alla ekonomiska utmaningar. Jag har tur att ha dig som min ekonomiska rådgivare och vän. Låt oss göra pengahantering kul. Absolut, John. Kul och ekonomiskt kunnig. Det är vårt nya motto. Lektion 7. Har du haft ett bra träningspass? Hallå, Anna. Hur går din dag? Hade du ett bra träningspass? Hallå, John. Jag mår bra. Tack för att du frågar. Jag gjorde ett konditionsträning idag. Det var intensivt. Trevligt. Cardio är ett bra sätt att få hjärtat att pumpa och bränna några kalorier. Absolut. Det är ett roligt sätt att hålla sig aktiv och hålla sig i form. Jag håller med. Jag tycker personligen om tyngdlyftning. Det får mig att känna mig stark och energisk. Tyngdlyftning är fantastiskt för att bygga styrka och tona muskler. Det är fantastiskt att du njuter av det. Ja, det är som en liten utmaning varje gång jag lyfter dessa vikter. Håller mig motiverad. Det är andan. Det handlar om att hitta ett träningspass som ger dig glädje och håller dig motiverad. Definitivt. Så, vilken typ av konditionsträning gjorde du? Löpning, cykling eller något annat? Jag blandade ihop det idag. Jag sprang lite på löpbandet och hoppade sedan på den stationära cykeln lite. Låter som en bra kombo.
Det håller saker intressanta och riktar sig till olika muskelgrupper. Exakt. Variation är nyckeln till att förhindra tristess och engagera olika delar av kroppen. Jag kunde inte hålla med mer. Dessutom håller det våra träningspass roliga och spännande. Absolut. Och det är alltid roligare att träna när du har kul. Så sant. Det känns inte som en syssla när du njuter av processen. Det är målet. Att göra fitness till en del av vår livsstil och omfamna rörelsens glädje. Bra sagt, Anna. Låt oss fortsätta vara aktiva och inspirera varandra på våra träningsresor. Jag är allt för det, John. Vi kommer att vara varandras fitnesskompisar. Hejar på varandra. Låter perfekt, Anna. Tillsammans kommer vi att erövra alla träningspass och ha det bra. Absolut, John. Här är våra fortsatta fitnessäventyr och massor av skratt längs vägen. Lektion 8. Tränar du på morgonen? Anna, du ser bra ut. Det är imponerande. Tränar du på morgonen? Tack, John. Ja, det gör jag. Jag går en joggingtur i parken nära mitt hus. Det är fantastiskt. Morgonjoggar är ett bra sätt att kickstarta dagen. Absolut. Det ger mig energi och sätter en positiv ton för resten av dagen. Jag borde prova det också. Jag har alltid varit mer av en kvällsträningsperson. Ge det en chans, John. Den friska morgonluften och lugna omgivningar kan vara ganska uppfriskande. Du får det att låta så tilltalande. Kanske blir jag en morgonjoggare som du. Haha, gå med i morgonjoggarklubben, John. Vi välkomnar dig med öppna armar. Det låter inbjudande. Jag kan redan föreställa mig att vi joggar tillsammans, chattar och skrattar. Det skulle vara så kul. Vi kan vara joggingkompisar, motivera varandra på vägen. Jag gillar ljudet av det. Vi kommer att erövra parken, ett steg i taget. Absolut. Och efter vår jogging kan vi unna oss en utsökt frukost. Frukost är min favoritmåltid för dagen. Räkna med mig. Jättebra. Vi kommer att tanka med några hälsosamma och välsmakande frukostalternativ. Jag kan redan lukta doften av nybryggt kaffe och varma pannkakor. Haha, du gör mig hungrig, John. Frukosten kommer att smaka ännu bättre efter vår morgonjogg. Det kommer definitivt att göra det. Jag kan inte vänta med att uppleva glädjen av en morgonjogg och en tillfredsställande frukost. Väl, gör dig redo, John. Vi ska ge oss ut på ett morgonträningsäventyr tillsammans. Jag är upphetsad, Anna. Låt oss snöra på oss löparskorna och ge oss ut i parken ljust och tidigt. Det är ett datum, John. Vi gör morgnar till vår favorittid på dagen. Ser fram emot det, Anna. Låt morgonjoggen och frukostfesten börja. Lektion 9. Jag har jobbat riktigt hårt. Hallå, Anna. Jag måste prata. Jag har försökt mitt bästa, men det har varit tufft. Hallå, John. Jag är här för att lyssna. Vad har hänt? Tufft hur? Väl, jag har jobbat riktigt hårt, men saker verkar bara inte gå min väg. Jag förstår hur frustrerande det kan vara. Ibland kastar livet oss kurvbollar.
Exakt. Det känns som att jag gör allt jag kan, men resultaten matchar inte mina ansträngningar. Tänk på att framgång tar tid och uthållighet. Var inte för hård mot dig själv. Jag vet, men det är nedslående när du ger allt och inte ser omedelbara resultat. Jag förstår det. Men kom ihåg att resan är lika viktig som destinationen. Fortsätt trycka framåt. Du har rätt, Anna. Det är viktigt att fokusera på de framsteg jag gör, även om de är små. Absolut. Små steg läggs upp över tiden. Fira varje liten prestation på vägen. Jag ska försöka ändra mitt perspektiv och uppskatta de små vinsterna. Allt är en del av resan. Det är själen, John. Och kom ihåg att du inte behöver möta utmaningar ensam. Nå ut för support. Tack, Anna. Ditt stöd betyder mycket för mig. Det är tröstande att veta att jag har någon att luta mig mot. Du är välkommen, John. Vi är i det här tillsammans. Luta dig på mig när du behöver. Det uppskattar jag, Anna. Det är bra att ha en vän som du som förstår och stöder mig. Likaså, John. Vänner är där för att lyfta upp varandra och hjälpa till att navigera genom tuffa tider. Ja, med ditt stöd och uppmuntran känner jag mig motiverad att fortsätta driva framåt. Det är själen, John. Du har det här. Jag tror på dig. Tack, Anna. Din tro på mig ger mig styrkan att fortsätta. Tillsammans kommer vi att övervinna alla hinder. Absolut, John. Vi kommer att möta utmaningar direkt och komma starkare ut på andra sidan. Här är att möta tuffa tider med beslutsamhet och ett leende. Låt oss göra det bästa av det. Skål för det, John. Vi kommer att ta itu med allt som kommer vår väg, ett steg i taget. Lektion 10. Vad skulle vi göra om vi inte kunde hantera framtida utmaningar? Hej Anna, har du någonsin tänkt på vad vi skulle göra om vi inte kunde hantera framtida utmaningar? Definitivt. Det är något som korsar mitt sinne ganska ofta. Men du vet vad de säger. När livet ger dig citroner, gör limonad. Haha, sant. Det är viktigt att lita på oss själva och våra förmågor, även när det blir tufft. Absolut. Vi har övervunnit utmaningar tidigare, och jag tror att vi kommer att fortsätta göra det i framtiden. Det är andan. Vi ska inte underskatta oss själva. Kom ihåg att varje utmaning är en möjlighet till tillväxt. Du har rätt, John. Istället för att oroa oss bör vi fokusera på att hitta lösningar och anpassa oss till vad som än kommer vår väg. Exakt. Vi har makten att hantera allt som kommer vår väg. Vi behöver bara tro på oss själva. Jag kunde inte hålla med mer. Självförtroende är nyckeln till att möta utmaningar direkt och komma starkare ut på andra sidan. Och vet du vad mer? Ibland, lite humor går långt för att lätta bördan av utmaningar. Absolut. Skratt är den bästa medicinen, säger de. Det hjälper oss att hålla oss positiva och hitta glädje även i svåra tider. Så sant. Vi bör alltid komma ihåg att hålla vårt sinne för humor intakt, oavsett vilka utmaningar vi står inför. Definitivt. Med en positiv attityd och ett gott skratt kan vi erövra allt som kommer vår väg. Jag är glad att vi hade det här samtalet, Anna.
Det är lugnande att veta att vi är på samma sida när det gäller att möta framtida utmaningar. Jag också, John. Det är fantastiskt att ha en vän som du som delar samma tankesätt. Tillsammans kan vi hantera vad som helst. Absolut, Anna. Vi har det här. Låt oss möta framtiden med självförtroende och ett leende på våra ansikten. Kunde inte sagt det bättre själv, John. Här är för att omfamna framtida utmaningar och lita på våra förmågor. Skål för det, Anna. Låt oss gå ut och visa världen vad vi är gjorda av. Lektion 11. Jag har funderat på marknadsföringskampanjer. Hallå, Anna. Jag har funderat på marknadsföringskampanjer. Hur viktigt är timing i en lansering? Hallå, John. Tidpunkten är avgörande för en kampanjstart. Det kan göra eller bryta sin framgång. Det är vettigt. Men hur bestämmer du den bästa tidpunkten för en lansering? Det beror på olika faktorer som målgrupp, trender och till och med säsongen. Ja, jag förstår. Så, att förstå din publik och hålla dig uppdaterad med aktuella trender är nyckeln. Absolut. Du vill nå din publik när de är mest mottagliga för ditt budskap. Timing måste vara som en väl koreograferad dans. Se till att alla rörelser är synkroniserade. Det är en bra analogi, John. Det handlar om att hitta den perfekta rytmen och fånga uppmärksamheten i rätt ögonblick. Det låter utmanande men spännande. Jag antar att det är mycket strategiskt inblandat. Du slog spiken på huvudet. Det handlar om strategisk planering och att ligga steget före konkurrenterna. Jag slår vad om att det finns några roliga historier om kampanjer som missade märket på grund av dålig timing. Definitivt. Tidmissöden kan leda till några minnesvärda och ibland roliga marknadsföringsmisslyckanden. Jag skulle gärna vilja höra några av de berättelserna någon gång. Det är alltid bra att lära av andras misstag. Jag ska samla några exempel för vår nästa chatt. Vi kommer att ha ett gott skratt och lära oss värdefulla lärdomar. Det låter som en plan, Anna. Skratt och lärande går hand i hand. Absolut. Och vem vet, vi kanske till och med kommer med några lysande kampanjidéer själva. Haha, man vet aldrig. Våra samtal är fyllda med kreativitet och inspiration. Det är skönheten i att diskutera idéer tillsammans. Vi inspirerar varandra att tänka utanför boxen. Väl, tidsmässigt tror jag att våra samtal alltid är på plats. De ger glädje och kunskap. Jag kunde inte hålla med mer, John. Vår timing är oklanderlig, precis som en väl tidsinställd kampanjlansering. Här är den perfekta tidpunkten i både våra samtal och framtida marknadsföringsinsatser. Skål för det, John. Må våra samtal fortsätta att väcka kreativitet och skratt, alltid i perfekt timing. Lektion 12. Jag tittade på en dokumentär om korallrev och färgglada fiskar. Hallå, Anna. Jag tittade på en dokumentär om korallrev och färgglada fiskar. Det låter som mycket roligt. Hallå, John. Det gör det verkligen. Undervattensvärlden är så fascinerande och full av livlig skönhet. Jag kan tänka mig att simma bland de färgglada fiskarna, känna att jag är i en levande målning. Det skulle vara som att komma in i en magisk värld, omgiven av ett kaleidoskop av färger och marint liv. Har du någonsin snorklat eller dykt för att utforska korallrev?
Ja, jag har haft chansen att snorkla på några vackra platser. Korallreven är hisnande. Det låter fantastiskt. Har du stött på någon unik eller minnesvärd fisk under dina snorklingäventyr? Åh, ja. Jag såg en gång en klännfisk simma bland anemonerna, precis som i filmen Finding Nemo. Det är otroligt. Det är som att kliva in i en verklig animerad film. Absolut. Naturen har ett sätt att skapa sina egna magiska berättelser och karaktärer. Några andra intressanta möten. Kanske en fisk med en udda personlighet. Jag mötte en gång en fisk som verkade dansa under vattnet. Det hade några allvarliga drag. Haha, en dansande fisk. Det måste ha varit en syn att se. Hade det något snyggt fotfenarbete? Verkligen. Det snurrade och svängde med sådan nåd, som om det satte på sig lite undervattensprestanda. Jag skulle gärna ha bevittnat det. Det är otroligt hur naturen överraskar oss med sina underverk. Det är det verkligen. Att utforska korallrev och möta unika fiskar är som att kliva in i en livlig dröm. Jag måste lägga till snorkling eller dykning på min bucketlista. Låter som en oförglömlig upplevelse. Det borde du definitivt göra, John. Det är ett hisnande äventyr som förbinder oss till havets underverk. Väl, en dag måste vi planera en snorkeltur tillsammans. Vi simmar med de färgglada fiskarna och skapar våra egna minnen. Låter som en fantastisk plan, John. Vi kommer att dyka in i undervattensvärlden och skapa oförglömliga minnen. Här är framtida undervattensäventyr och glädjen att upptäcka skönheten under vågorna. Absolut, John. Må våra drömmar om att utforska korallrev och simma med färgglada fiskar gå i uppfyllelse. Lektion 13. Vad gillar du att göra utomhus? Hallå, Anna. Jag måste erkänna att jag inte riktigt gillar utomhussaker. Vad gillar du att göra utomhus? Hallå, John. Det är helt okej. Jag tycker om en mängd olika utomhusaktiviteter. En av mina favoriter är vandring. Vandring, va? Det låter som ett bra sätt att få kontakt med naturen. Har du några favoritvandringsleder? Absolut. Jag älskar att utforska olika spår. En av mina favoriter är en stig som leder till ett fantastiskt vattenfall. Uau, det låter hisnande. Jag kan föreställa mig ljudet av det rusande vattnet och skönheten i omgivningen. Det är en magisk upplevelse, John. Naturens sevärdheter och ljud kan vara så lugnande och uppfriskande. Jag kan förstå varför folk tycker om att vandra. Det är en chans att undkomma liv och rörelse i vardagen. Det är precis det. Det är ett sätt att koppla bort från tekniken och fördjupa dig i skönheten i naturen. Vilka andra utomhusaktiviteter tycker du om, Anna? Jag älskar också att cykla. Att utforska natursköna stigar på en cykel är ett bra sätt att träna och njuta av utsikten. Det låter kul. Jag minns att jag cyklade när jag var liten. Det har alltid varit ett äventyr. Det är aldrig för sent att hoppa tillbaka på en cykel, John. Du kan återupptäcka den känslan av äventyr och frihet. Du har rätt. Kanske ska jag prova och se vad cykeln tar mig. Absolut.
Du kan upptäcka dolda pärlor i ditt eget område eller hitta nya vägar att utforska. Jag kommer definitivt att överväga det. Några andra utomhusaktiviteter du gillar? Jag tycker också om picknick i parken. Det är ett enkelt men ändå härligt sätt att spendera tid utomhus med vänner och familj. Det låter härligt. God mat, bra sällskap och en vacker utomhusmiljö. Det är ett recept för en fantastisk tid. Det är det definitivt. Dessutom kan du spela utomhusspel eller helt enkelt koppla av och njuta av solskenet. Jag kanske inte gillar utomhussaker, men att höra om dina utomhusäventyr gör mig nyfiken på att prova nya saker. Det är skälen, John. Ibland kan det leda till oväntade glädjeämnen och upptäckter att gå ut ur våra komfortzoner. Du har rätt, Anna. Jag kommer att hålla ett öppet sinne och omfamna utomhusäventyren som kommer min väg. Här är för att omfamna nya upplevelser och hitta glädje i naturen, oavsett våra preferenser. Lektion 14. Jag föredrar att prova kläder först innan jag köper dem. Hallå, Anna. Jag föredrar att prova kläderna först innan jag köper dem. Vad sägs om dig? Hallå, John. Det är en bra idé. Att prova på kläder säkerställer en bra passform och sparar oss från överraskningar. Exakt. Jag har haft några roliga upplevelser med kläder som såg bra ut på galgen, men inte på mig. Jag kan relatera. Det är som en modeillusion som försvinner så fort du sätter på den. Haha, en modeillusion verkligen. Det är alltid en bra idé att se till att kläderna smickrar våra kroppar. Absolut. Dessutom kan det vara en rolig minimodevisning att prova kläder. Vi kan experimentera med olika stilar. Det är som att klä ut sig som vuxna. Vi kan kanalisera våra inre fashionistas och ha det bra. Det är andan. Moden ska vara roligt och uttrycksfullt. Att prova på kläder gör att vi kan hitta vår unika stil. Jag är redo för ett modeäventyr. Var ska vi börja? Någon speciell butik i åtanke? Låt oss utforska några olika butiker. Vi kan gå till en trendig butik, ett varuhus och kanske till och med en secondhandbutik. Det låter som en plan. Det kommer att ge oss ett brett utbud av alternativ och stilar att välja mellan. Exakt. Variation är livets krydda, särskilt när det gäller moden. Jag måste erkänna att jag kanske behöver lite modeguide. Jag är inte den snyggaste personen. Oroa dig inte, John. Moden handlar om självuttryck. Vi hittar något som passar din personlighet och får dig att känna dig trygg. Det uppskattar jag, Anna. Det är bra att ha en modeexpert vid min sida. Det är ett nöje, John. Jag tycker om att hjälpa andra att upptäcka sin unika stil och må bra i sina kläder. Okej, låt oss ge oss ut på denna moderesa. Vem vet, vi kanske hittar några dolda pärlor längs vägen. Jag är upphetsad. Vårt modeäventyr väntar, fyllt med skratt, fantastiska fynd och fantastiska kläder. Här är att omfamna moden, prova kläder och upptäcka vår egen känsla för stil. Skål för det, John. Må våra modeskapare fyllas med glädje, självförtroende och några oförglömliga modestunder. Lektion 15. Jag tycker att ha en plan bör vara en del av vårt avtal. Hallå, Anna.
Jag tycker att en plan borde vara en del av vårt avtal. Vad tycker du? Hallå, John. Jag håller helt med. Att ha en plan hjälper oss att hålla oss organiserade och på samma sida. Jättebra. När vi har slutfört dessa detaljer kan vi beskriva vår plan och ställa tydliga förväntningar. Det låter som ett gediget tillvägagångssätt. En välstrukturerad plan kommer att hålla oss fokuserade och effektiva. Exakt. Det är som att ha en färdplan för att vägleda oss mot våra mål. Och det säkerställer att alla känner till sina roller och ansvar och undviker förvirring. Det är avgörande. Tydlighet i vår plan kommer att förhindra missförstånd och hålla saker och ting igång smidigt. Håller med. Vi vill se till att vi alla är på samma våglängd och arbetar mot ett gemensamt mål. Så låt oss definiera vår plan steg för steg. Vi kan bryta ner uppgifterna och fastställa tidsfrister. Det är ett smart sätt att närma sig det. Att bryta ner det i hanterbara bitar kommer att göra allt mer uppnåeligt. Och vi kan tilldela specifika uppgifter till varje teammedlem baserat på deras styrkor och expertis. Absolut. Att utnyttja allas färdigheter kommer att leda till ett mer effektivt och framgångsrikt genomförande. När vi har vår plan på plats kan vi övervaka våra framsteg och göra justeringar om det behövs. Flexibilitet är nyckeln. Vi bör vara öppna för att anpassa vår plan när omständigheterna förändras på vägen. Definitivt. Vi måste vara smidiga och redo att svänga om det behövs, samtidigt som vi håller vårt slutmål i sikte. Exakt. Vår plan är en guide, inte satt i sten. Det borde tjäna oss, inte begränsa oss. Jag är glad att vi är på samma sida om vikten av planering. Det sätter oss upp för framgång. Jag också, John. Planering är en grund för ett effektivt samarbete och för att uppnå fantastiska resultat. Här är en väl utformad plan, tydlig kommunikation och en framgångsrik resa framåt. Skål för det, John. Må vår plan vara färdplanen för vår gemensamma framgång, fylld med lagarbete och prestation. Lektion 16. Är du ny här? Hallå, Anna. Är du ny här? Ja, det är jag. Jag flyttade hit förra veckan. Välkommen till grannskapet. Hur hittar du det hittills? Tack, John. Det har varit en virvelvind, men jag bosätter mig långsamt och utforskar området. Det är fantastiskt att höra. Att flytta till en ny plats kan vara både spännande och lite överväldigande. Absolut. Det är en ny start, men det finns också utmaningen att bekanta sig med allt. Tja, om du behöver några rekommendationer eller hjälp med att navigera i grannskapet, fråga gärna. Jag uppskattar det, John. Det är alltid trevligt att ha någon som kan repen. Betrakta mig som din vänliga stadsguide. Jag delar alla insidertips och tricks. Haha, det är fantastiskt. Jag kanske måste ta upp det erbjudandet någon gång. När som helst. Jag är mer än glad att visa dig runt och presentera dig för de bästa platserna. På tal om vilket, finns det några bra restauranger eller kaféer du rekommenderar i området? Åh, definitivt. Det finns ett mysigt litet café bara några kvarter bort som serverar fantastiska bakverk. Jag är alltid ute efter ett gott bakverk. Räkna med mig för ett besök på det kaffet. Betrakta det som ett datum.
Vi kommer att njuta av läckra godsaker och ha en bra konversation. Låter som en plan, John. Jag ser fram emot det. Är det något annat du är nyfiken på eller behöver hjälp med att vara ny här? Jag har inte haft chansen att utforska de lokala parkerna än. Finns det några i närheten? Absolut. Det finns en vacker park med vandringsleder och en liten sjö inte så långt härifrån. Det låter underbart. Jag kommer definitivt att göra ett besök och njuta av lite natur. Det är en bra idé. Det är en lugn plats att koppla av och varva ner. Jag är tacksam för ditt varma välkomnande och villighet att hjälpa, John. Det gör det mycket lättare att bosätta sig. Du är välkommen, Anna. Det är alltid trevligt att ha nya grannar, och jag är glad att hjälpa till. Jag har tur att ha så vänliga grannar som du. Tack igen, John. Inga problem. Anna, välkommen till grannskapet. Och här är det nya början och bra vänskap. Lektion 17. Jag borde börja planera framåt också. Hallå, Anna. Du verkar alltid så organiserad. Det är smart. Jag borde börja planera framåt också. Hallå, John. Tack. Att planera framåt kan definitivt göra livet enklare. Vad vill du börja planera? Väl, jag har fördröjt med vissa uppgifter nyligen. Jag tror att om jag planerar framåt kan jag ta itu med det mer effektivt. Det är en bra idé, John. Att bryta ner uppgifter och ställa in deadlines kan hjälpa dig att hålla dig på rätt spår. Du har rätt. Jag borde sluta lämna allt till sista minuten och börja ta ett proaktivt tillvägagångssätt. Förhalning kan vara en tuff vana att bryta, men att planera framåt ger dig ett försprång och minskar stress. Jag skulle definitivt behöva mindre stress i mitt liv. Några tips om hur du kommer igång med planeringen? Börja med att göra en att göra-lista. Skriv ner alla uppgifter du behöver utföra och prioritera dem. Det låter genomförbart. Jag ska göra en lista och ta itu med de viktigaste uppgifterna först. Det är vägen att gå, John. Fokusera på de högprioriterade objekten och arbeta dig ner i listan. Det är som att ta små steg mot ett större mål. Varje fullbordad uppgift tar mig närmare mitt mål. Exakt. Fira dina framsteg på vägen. Det håller dig motiverad och uppmuntrar dig att fortsätta. Jag gillar tanken på att fira små segrar. Det lägger till ett roligt element i processen. Absolut. Du kan unna dig något du tycker om efter att ha slutfört en uppgift eller milstolpe. Kanske en bit av min favoritkaka eller en kort paus för att titta på en rolig video. Belöningar kan vara motiverande. De kan definitivt vara det. Hitta det som fungerar bäst för dig och använd det som en positiv förstärkning. Jag känner mig inspirerad att börja planera framåt och vara mer proaktiv. Tack för råd, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att planera framåt är en färdighet som kan gynna alla områden i livet. Jag kommer att ha det i åtanke. Här är för att släppa förhalning och omfamna kraften i att planera framåt. Skål för det, John. Må din planering ge dig produktivitet, framgång och mycket mindre stress. Lektion 18. Vet du om lägenhetskomplexet erbjuder tvättservice? Hallå, Anna. Förresten,
Vet du om lägenhetskomplexet erbjuder tvättservice? Hallå, John. Ja, det gör det. Självklart erbjuder vi tvättservice för våra boende. Det är bra nyheter. Det är så bekvämt att ha tvättmöjligheter här i byggnaden. Absolut. Du behöver inte släpa tunga tvättpåsar till en tvättomat eller oroa dig för att hitta reservbyte till maskinerna. Bekvämlighet är nyckeln, särskilt när det gäller sysslor som tvätt. Det sparar tid och ansträngning. Jag kunde inte hålla med mer. Dessutom är det en lättnad att inte behöva oroa sig för att underhålla eller köpa tvättmaskiner. Definitivt. Det är en sak mindre att oroa sig för, och det frigör mer tid för andra aktiviteter. Och det bästa är att vi inte behöver ta itu med besväret med att fälla och strika kläder efteråt. Jag är hemsk på att fälla kläder. Jag slutar alltid med skrynkliga skjortor och felaktiga strumpor. Haha, du är inte ensam, John. Men oroa dig inte. Tvättservice tar hand om allt detta för oss. Det är en lättnad. Jag är glad att någon annan kommer att hantera vikningen och få mina kläder att se presentabla ut. Det är som att ha en magisk tvättfe som förvandlar våra röriga högar till snyggt vikta plagg. Jag skulle definitivt kunna använda en tvättfe i mitt liv. Erbjuder de hämtning och leverans också? Det gör de säkert. Det är en extra bekvämlighet för dem som föredrar att få sin tvätt omhändertagen utan att lämna sina lägenheter. Det är fantastiskt. Det är som att ha en personlig tvättassistent. Registrera mig för den tjänsten. Tänk på att det är gjort, John. Jag hjälper dig att få all nödvändig information för att dra nytta av tvättservice. Du är bäst, Anna. Att ta hand om tvätten kommer att göra det ännu roligare att bo här. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Det handlar om att göra livet enklare och bekvämare för våra invånare. Jag är verkligen en lycklig invånare. Tvättservice är bara körsbäret ovanpå alla fantastiska bekvämligheter här. Jag är glad att höra det, John. Här är enkla tvättdagar och alltid nystädade kläder. Skål för det, Anna. Må vår tvättservice ge oss mer tid att koppla av och njuta av livet. Lektion 19. Jag går till mataffären. Hallå, Anna. Jag ska till mataffären. Vi måste fylla på ägg, mjölk och mjöl. Hallå, John. Förstod det. Ägg, mjölk och mjöl. Finns det något annat vi behöver? Låt mig tänka. Vi tar slut på smör också. Kan inte glömma det. Smör, jag förstår. Något annat på listan? Egentligen är vi slut på socker också. Lägg till det i listan, snälla du. Socker är det. Okej, bara för att sammanfatta. Vi behöver ägg, mjölk, mjöl, smör och socker. Det stämmer. Jag tror att det täcker allt väsentligt för nu. Perfekt. Jag ska se till att få tag i allt när jag går till affären senare. Tack, Anna. Du är en livräddare. Jag uppskattar din hjälp med matinköp. Inga problem, John. Vi är ett bra team som hanterar hushållens ärenden tillsammans. Absolut. Det är alltid roligare och effektivare när vi delar och erövrar. Och det förhindrar det och nej,
Vi glömde att köpa det. Ögonblicken när vi är mitt i matlagningen. Haha, definitivt. Vi vill inte ha någon överraskande ingrediensbrist under måltidsberedningen. Så sant. Genom att planera framåt och ha ett välsorterat kök kan vi undvika dessa matlagningskatastrofer. Och njut av läckra måltider utan att någon livsmedelsbutik körs i sista minuten. Det handlar om att vara förberedd. Vårt framtida jag kommer att tacka oss för det. Absolut. Och hej, om vi av misstag köper för mycket mjöl kan vi alltid starta ett bageri tillsammans. Haha, det är en lysande idé. Vårt eget lilla bakimperium drivs av ett överskott av mjöl. Vem vet? Vi kan bli nästa berömda bagare i stan. Flour Power Duo. Jag gillar ljudet av det. Vårt bageri skulle vara känt för sina välsmakande godsaker och knäppa humor. Vi kommer att ha kunder som står i kö för våra läckra bakverk och komiska skämt. Det skulle vara ett recept på framgång, ordlek avsedd. Haha, definitivt. Låt oss se till att vi har tillräckligt med mjöl för att driva våra drömmar, för säkerhets skull. Du vet aldrig, John. Vårt bakimperium kan bara vara en påse mjölbott. Väl, här är en framgångsrik livsmedelsbutik och möjligheten till ett framtida bageriäventyr. Skål för det, John. Må vårt kök fyllas och våra drömmar vara lika söta som de godsaker vi skapar. Lektion 20. Jag hörde att det händer en komedishow i centrum i helgen. Hallå, Anna. Jag hörde att det händer en komedishow i centrum i helgen. Vill du gå? Hallå, John. Det låter som en rolig idé. Hur många kvällar pågår showen? Det pågår i 3 nätter, från fredag till söndag. Vi kan välja vilken natt som fungerar bäst för oss. Jag tror att bara en natt skulle vara perfekt. Vi vill inte uttömma oss med överdosering av skratt. Haha, du har rätt. En natt med komedi borde ge oss massor av skratt utan att vara för överväldigande. Absolut. Dessutom ger det oss möjlighet att göra något annat de andra nätterna om vi vill. Det är en bra poäng. Vi kan utforska andra underhållningsalternativ eller bara ha en mysig natt i. Exakt. Det handlar om att hitta rätt balans mellan att gå ut och ha lite stillestånd. Vilken natt föredrar du? Fredag, lördag eller söndag? Låt oss gå med lördag. Det är mitt i helgen, och vi kan njuta fullt ut utan att oroa oss för jobbet nästa dag. Låter som en plan. Lördag är det. Vi kommer att ha en rolig helg att se fram emot. Jag kan redan föreställa mig skämt och skratt. Det kommer att bli en minnesvärd natt. Definitivt. Och vem vet, kanske hittar vi en ny favoritkomiker. Det skulle vara fantastiskt. Vi kan bli lojala fans och delta i fler komedishower i framtiden. Vi kan till och med börja öva på våra egna stand-up-rutiner och bli grannskapets bosatta komiker. Haha, det skulle vara ganska omvandling. Från publiken till komiker själva. Våra vänner och grannar skulle aldrig ha ett tråkigt ögonblick om vi tog upp komedi som en sidospelning. Det skulle vara ett roligt sätt att ge skratt och glädje till de omkring oss. Grannskapets komediduo. Tja, låt oss inte gå före oss själva ännu. Låt oss först fokusera på att njuta av komedishowen tillsammans. Absolut.
Skratt är den bästa medicinen, och en natt med komedi kommer säkert att lämna oss i högt humör. Jag kan inte vänta tills lördagen kommer. Det kommer att bli skrattfyllt och helt roligt. Räknar ner dagarna, John. Gör dig redo för några sidodelade skämt och en kväll med ren underhållning. Redo och upphetsad. Låt nedräkningen till vår komedikväll börja.